Dennis för ikväll, och nästa lördag är det fest igen, och då står ingen mindre än Jason Diakité vid min sida. Eller som vi också, många som vi också känner honom som, Timbuktu. Ja, det får ni inte missa. Och nu hör ni grabbar, nu säger Mellomor för att det är läggdags för er. Tack så mycket. Och vi säger nu Skärre rockade loss lite där. Och framme så vid scenen så tar Anton, Evald och dotter emot pressen. Fotograferar, sträcker armarna i luften, och vår sändning håller på att ta slut. Syntolkningen gjordes av Iris Media, och jag heter Annika Lundin. Tack för ikväll. Sången, dramatiken och de stora känslorna. Jag vet inte vad det räknas som en opera. Nu har jag bjudit in några gäster som aldrig varit på opera förut. Det är stelt. En partner i så här. Jag ska Hairspray räknas det. Operan imorgon. Ja. Tänk att det kommer ta ungefär 4 timmar. Eller? Hjälp, jag ska gå på opera. Onsdag i SVT. Hur kan man ens tänka att man får med i det här jävla programmet? Ja, det här känns bra. Det här känns som min grupp. Ja, nu kommer jag gå hem. Nu blir det test. I plural. Skjut en korv på någon. Det är väl bra. Nej, men gör mål. Då skjuter jag. Jag måste ha gått rätt skuld. Det måste jag göra. Nej, det måste jag göra. Och Bellman, så måste man antingen vara musikalisk eller alkoholist, helst båda. Han var stor vuxen, så att säga, så på det viset borde han ha ett stort trumset, men han hade ju bara en hängpruka. Så liknar ni vår lilla döda. Den är vidrig. Det som är kärlek är inte alltid det som är jätteskönt och bekvämt, eller det som är kul och skoj. Önska? Nej, men kom inte fundera. Hur går det med låten? Det går inte. I kvällens program så ska Sabina Dumba ge sig på en dikt som handlar om ett recept på livslång kärlek. Och kan